Yes, så står vi här med Samuel Andersson, andra raka här. Nordqvist heter det. Ja, förlåt mig. Nordqvist, Samuel Nordqvist, såklart. Hur som helst, ni vann här mot Tibro med 3-1 till slut. Vad säger du om matchen? Ja, det är alltså det är lite svårt och jag vet inte riktigt vad jag tycker. Men i första halvlek, vi skapar inget, vi försvarar oss bra, men vi kommer liksom inte till någonting framåt direkt. Det kändes som ni hade svårt att komma in bakom deras backlinje. Ja, det var, vi hittade inga ytor direkt. Nej, vi gjorde det för svårt. Ja. Och sen var vi inte riktigt där, men vi fick andra bollarna, det var vi inte. Jag tycker att vi var på alerten i första halvlek. Nej, just det. Så det hade vi. Pratade om det i pausen? Det pratade vi lite grann om i halvlek där. Eller framförallt det, att inställningen måste ju. Ja. Det är våran hemmaplan liksom. Ja. Visa vad som. Det andra blev det ju bättre. Ja, det blev bättre. Mm. Sen fick vi ju ett turligt mål. Ja, vad hände där egentligen? Det var, jag kommer inte riktigt ihåg, men det var någon som slog. Rickard slog en boll. Rickard slog en boll, den gick högt upp i luften. Så blev det en duell med målvakten, han var lite osäker. Så. Ja. Det blev en krock och så bollen gick i mål, jag vet inte riktigt hur. De gapade på frispark där, vad säger du om situationen där? Alltså, när ni fick... Ja, jag blev kanske lite förvånad att han inte blåste, men man kollar övriga i sin, vet du, situation på plan så... Det kändes det lite på håret, men jag är glad för det. Ja. Om 1-0 var ett turmål då, så var 2-0 ett riktigt mål. Vilken god träff du fick på hållet där. Ja, det var nog bland de godare målen jag gjort faktiskt. Ja, riktigt läge. Psykologiskt också. Viktigt mål. Ja, ja. Men sen är det ju klassinlägget av Benjamin. Där, ja, det var riktigt. Den kom det perfekt. Var bara att dra till. Den kom på plösen. Ja. Ja, men sen gör de 2-1 och det blir lite halvnervöst ändå sista kvarten. De skapar ju inget riktigt efter det, men det är ändå liksom sådär... Nej, men det blir ju alltid lite sådär sista minuterna. Ja. Det kan räcka med en liten dumpboll in, så de är ju stora där fram, tunga. Men vår backlinje är styr på det. Ja. Så det kändes aldrig sådär riktigt sådär jättefolk. Nej, och sen kom ju 3-1 och då var det klart definitivt. Där, men... Wallin visar hur man gör. Ja, exakt. Och 2 raka och 6 poäng, det känns helt okej i en sån här start antar jag, eller? Ja, det ska man inte klaga på. Nej de här, det var Falköping, det var det ju den här gången skulle vi bara ha dem. Vi har tappat till många poäng då. Ja, just det. Men det här är ju en ny bekantskap i alla fall för mig, så att det var lite annat, men det var skönt att vinna. Yes. Se till att ta 3:e raka nu hemma. Ja, riktigt bra start. Hemma igen här, nästan. Ja, det blev 3 hemma nu i Tibro. Bytte med våra. Ja, det var så det var. Ja. Yes, då gratulerar jag och så hörs vi framöver. Tack så mycket. Tack. Hej.